Om din lärare har bjudit in till ett möte i Zoom så kommer inbjudan som en länk. Den kan komma via lärplattformen eller via e-post och den ser ut på något av de här två sätten. Och det du gör är att du klickar på länken så öppnas din webbläsare. Det börjar med att det kommer några stycken sådana där rutor där man får godkänna cookies och sånt. Det känner du säkert igen. Och sen så klickar du där det står Download and Run Zoom. Det kan se lite olika ut i olika webbläsare. Här är jag i Chrome och då får jag den nedladdade filen här och det är bara att klicka på den för att installera den. Det här går väldigt snabbt. Efter ungefär en minut får du en ruta där du skriver ditt namn och klickar på Join. Och sen kommer ytterligare en ruta där du klickar på Join with Computer Audio för att ansluta ditt ljud. Och sen är du faktiskt igång. När du för muspekaren över Zoom-fönstret så kommer det upp en del menyer. Och här är några knappar som är bra att känna till. Här kan du stänga av eller sätta på ditt ljud och stänga av eller sätta på din video. Här har du en deltagarlista så du ser vilka andra som är med i mötet och här finns en chatt. Om det är så att din lärare ber dig att visa någonting så börjar du med att öppna det på din dator och sen så klickar du på knappen Share. Då kommer det upp en ruta som visar alla olika program som du har öppna. Och så klickar du på det program du vill visa och sen på knappen Share. Här kan det vara bra att tänka på att om det du ska visa innehåller ljud så måste du också bocka i den lilla rutan Share Computer Sound för att ljudet ska höras. Om det nu skulle vara så att det här inte fungerar för dig, om det är så att du inte kan ladda hem och installera ett program, då ska du ändå klicka på Download and Run. För att så snart du har klickat på den så kommer det en ny liten rad. Och här ser du att det står Join from your browser. Och då gör du så att du klickar på Join from your browser. Då kommer du vidare till en sida där du godkänner att du vill vara med i mötet. Och ytterligare en sida där du skriver in ditt namn. Och sen klickar du på Join. Och här får du en knapp för att ansluta ditt ljud. Och ofta är det också så att webbläsaren frågar om du verkligen tillåter att mikrofonen används, så du får klicka på tillåt här uppe också. Och det är faktiskt det hela, svårare än så är det inte att komma igång. Om du nu känner att du skulle vilja testa det här, så föreslår jag att du går till hkr-se.zoom.us och så klickar du på Host för att starta ett eget möte. För då får du möjlighet att starta upp Zoom och se så att du får det att fungera på din egen dator. Lycka till!